Hej! Hej och välkommen till DDs Garage. Där var vi försöka att fixa det mesta som är trasigt. Hoppas ni trivs. Och sen tryck på gilla-knappen. Det gillar jag. Hej då! Hej! Idag tänkte jag att vi skulle byta kniv på min robotgräsklippare. För vi har fått i menyn är det dags att byta kniv. Men som sagt, innan vi gör någonting, tryck på stoppknappen. Som ni ser, byt kniv. Så, då kan vi hålla på med maskinen utan att det händer någonting. Då kollar vi. Ja, som ni ser, nu när vi har låst maskinen kan vi röra den. Trycker man in de här två och sen vrider man på stora möttan i mitten. Och sen är det bara att ta lös bladet. Ja, jag vet inte, jo. Det är lite taggigt. Här. Har gått in. En hel sommar. Annars är det inte så illa. Hopp. Och nytt blad inhandlat ifrån granngården faktiskt. 175 spänn. Finns säkert billiga ställen att köpa, men man tar det man hittar. Vi ser. Det är olika. Det numret stämmer överens. Om ni ser det. Ja, man ser exakt likadana ut. Ja, då monterar vi. Och montera är lika enkelt som att ta bort den. I mitten och på de här två pinnarna. Sen tillbaks med möttan igen. Sen trycker man in med vingarna igen och sen snurrar man på den. Så. Sen ska vi bara låsa upp maskinen igen. Nu när vi har
Lås den. Ja, och nu när vi har låst maskinen, då ska vi låsa upp den igen. Då får vi upp här, kommer det stå att jag inte hann. Då gör vi ett nytt försök. Ja. Så. Och då står det byt kniv fortfarande. Får vi se. Ja, då har vi fixat det då. Ja, får jag önska en fortsatt trevlig dag. Då hörs vi sen då. Hej då!